Take me back to the old dirt road where Mama and Papa used to go. Let's sing all them songs from a long time ago and pine for them old days of yore. Well, let me run through the breeze like the leaves on the trees. Let me fly like the leaves when they fall. Take me back down the old dirt road. Fan håller vi på med? På riktigt. Bullshit. Jaha ja, välkomna. Kliv på. Jag är idag ansvarig för hovets marker. Hovjägare som det kallas. Men jag skulle vilja kalla mig viltmästare egentligen. Det är ju vad det handlar om. Och det hela började när jag var liten och fick tag på ett luftgevär när jag var 5-6-7 år. Då sköt några talgoxar som alla grabbar gjorde på den tiden. Och sen fanns det inget annat överhuvudtaget i huvudet, utan jag skulle bli jägare när jag blev stor, hade jag tänkt. Och så gick jag som jaktelev runt omkring och allt det som hör till, och skogsbruksskola och sådana saker. Och sen kom jag in på Östermalma, jaktvårdsskola, viltmästarskola, 1982. Och det var i samband med att dåvarande hovjägaren här, Hjalmar Adelman, dog, och så var den hovjägare till på Ottenby, Robert von Schultz, som då kom hit till Drottningholm och hade både Ottenby och Drottningholm och Tullgarn. Och han råkade ut för en förfärlig olycka, 82 var det väl. Och då var här ingen hovjägare 82 och en bit in på 83. Och då blev jag tillfrågad av rektorn Lambert von Essen att ta mina papper och skicka dem hit till Drottningholm. Och sen blev jag kallad på anställningsintervju 84 på sommaren. Och sen fick jag anställningen i september, och det är 41 år. 1886 byggdes det här huset till personal. Här nere bakom tvättstugan där, så ni ser inte det, men där är en brygga, och där har vi Drottningholms båtklubb, bara några stycken vi som bor i närheten här. Så att, där är ju mellan, och där har jag min båt. Så det är ganska smidigt. Det är inte långt till hamnen. Och sen åker jag därifrån till Landsort. Trosa. Vad härligt. Det är inte långt kvar nu. Ja. Kliv på. Ja, det här är min lilla man cave. Här sätter jag mig när jag vill vara i fred, och här har jag lite grann, eller en stor del av mitt liv är här på väggen. För andra människor så är det, som man brukar säga, döda djur. Men för mig är det en dagbok över mitt liv. När jag tittar på någonting här så vet jag vem som var med, om det var någon med. Jag vet vad det var för väder, jag vet vad jag var. Allt, jag har en historia bakom allt som bara jag vet. Och det räcker ju så. Jag kan sitta här själv och bara mysa och minnas. Och det gör jag ibland. Jag trivs i min man cave här. Alltså, en normal dag i mitt jobb är ju svårt att beskriva. Utan man får ta det lite längre perioder. Vissa perioder är det ju förberedelser inför alla storjakter. Vissa perioder är det väldigt mycket inventeringar av arterna. Vissa perioder är det mycket jakt. Så att varje dag går inte att beskriva. Det kan se likadant ut i en vecka 14 dagar. Och sen nästa vecka 14 dagar så är det någonting annat.
Men det förstår ju alla som jagar och har marker att vissa perioder ska man byta ut trasiga jakttorn, sätta upp nya jakttorn, röja pass. Sen ska saker och ting fixas och ja, det är ju allt som hör till jakten och runt omkring. Alltså, det är ju så att kungafamiljen jagar ju och vi har ju några storjakter per år. Ottenby, Tullgarn, Drottningholm. Och då är ju någon av kungafamiljen närvarande naturligtvis. Och det är 4, 5, 6 gånger per år ungefär. Och sen resten av tiden så att säga, eller resten av viltet som inte skjuts på de stora jakterna, de måste jag ju se till att de skjuts så vi håller den nivån på avskjutningen som jag har då genom inventeringar och uppskattningar bestämt hur vi ska ligga till. Och vi har ju alla arter. Älgen har ju minskat nu så sista åren har vi inte skjutit någon älg men vi har ju gått om kron och dov och vildsvin. Så att det är ju ett evigt pyssel att hålla ordning på stammarna och sen att ta hänsyn till allmänhet, arrendatorer, både bönder och golfbanor och vanliga villatomter och allt sånt, trafik, allting sånt väger ju in i den uppskattningen av hur mycket vilt vi ska ha. Och sen när vi har för mycket som vi bedömer, då får vi se till att skjuta bort dem. Och så har det rullat på i alla år. Och ja, allt har ju en historia naturligtvis. Och den här till exempel, sabel, Hippotragus niger på latin, den fick jag i 60%. Då så åkte jag ner och sköt en sabelantilop. Sen har vi det som kallas för Afrikas spöke, kudu. En enorm insats av den spåraren jag hade där 1992. Den gick vi efter från daglägaren där vi stötte den tidigt på morgonen och han höll spåret till sen eftermiddag när vi kom ikapp den och sköt den. Vi spårade den hela dagen. Fantastisk spårare. Det glömmer jag aldrig. Buffeln i Botswana, samma sak. Det var också ett enormt spårningsarbete av de här 2 lokala spårarna. Monias och Alfred hette de, kommer jag ihåg. 1991 var detta. Längst upp i norra Botswana. Den var till och med över gränsen in i Zimbabwe och kom tillbaka. Vi hade tur att den vände hem igen. Och den sköt jag då 1991 i Botswana. Där är kulan 375 Holland. Den satt i atlaskotan och den plockade de ur. Och den är helt oförstörd. Den skulle jag kunna ladda om och skjuta en buffel till om jag skulle vilja det. Tror jag i alla fall. Sen har vi massa små saker här. Det kallas för Tiny 10. De små 10 dvärgantiloper kallas de också. Det där är den största. Det är Oribi. Och det här är den minsta, Blue Diker. Cape Grysbock. Sunni, Red Diker. Stenbock. Bush Diker, Klippspringer. Det saknas 2 av de här Tiny 10. De 2 har jag kvar. Och det är jätteroligt att jag har någonting kvar. Annars hade jag varit färdig. Jag har de 2 kvar och sen har jag en Rowan och en Sesebe kvar. Det är 4 stycken. Sen har jag alla Sydafrikas hornbärande, vilket var mitt mål 1991. Den första jag sköt var den där i Botswana. Och jag ska ha alla Sydafrikas hornbärande, tänkte jag, här inne. Sen blir det ju så när man jagar att det kommer saker som inte man har räknat med, som en Gennet Cat och schakaler och bushpig och vårtsvin och såna här saker. Porcupine där. Men ja, det här är mitt liv. Jag har ju 3-4 stycken böcker till som är fulla där inne och så har jag då fört över. Och det här är ju lite kul. Jag är ju lite nördig så där, tycker alla andra. Jag skriver ju nämligen upp allting som jag skjuter. Vad det är för datum och månad. Vad det är för ett djur, var det är skjutet. Hur långt det var till djuret, vilken kaliber jag hade. Var skottet tog.
och hur långt djuret sprang efter skottet och sen i de flesta fall vilken kula också som jag använde då till detta. Och när man då lyssnar på folk och tittar på Facebook så är det någon som har köpt en ask patroner som heter någonting. Och så har de skjutit 2 rådjur och så tycker de att den här kulan är värdelös för att djuren sprang och så många meter eller gjorde någonting annat. Det är ju alldeles ohållbart. För att kunna säga hur en kula är egentligen, då måste du ju skjuta åtminstone 100 djur med varje kula. Ta bort alla direktträffar i skelett, alltså ryggrad, nacke, huvud och sådana saker. Och sen har det ju också en stor betydelse, går den igenom bogbladet på ena sidan eller på bägge sidorna, träffar den ett revben på inskottssidan. Hur är vinkeln in i djuret? Går den centralt genom bägge lungorna eller tar den bara ena lungan? Alla de här parametrarna, det finns ju ingen människa i världen som kan skjuta 2 djur och bedöma en kulas effekt. Det är ju löjligt. Du måste ju räkna bort alla sådana här ytterligheter. Du kan ju skjuta en dovhind mitt i vommen och säga när kulan är värdelös, den sprang 500 meter. Eller skjuter någon i huvudet, det är en jättebra kula, den dog direkt. Det är fullständigt irrelevant. Du måste ju ha motsvarande träffläge på ett stort antal djur. Och på rådjur, det är därför lite grann också, som, inte bara därför, men man kan få fram lite statistik när man tittar på, man räknar ihop x antal 100 djur och tar bort alla såna här skott som inte ska vara med, så har jag en medelflyktsträcka på rådjur med 222 Remington 3,4 grams vanlig blykula på 34 meter, ett genomsnittligt avstånd som ett rådjur färdas efter träffen. Och sen tittar jag då på dovhjort, samma sak, och där har jag skjutit de flesta med 7 Remington Magnum och med vulkankula, och där är flyktavståndet också 34 meter. Det visste ju ingen innan. De springer exakt lika långt. Det är helt olika kalibrar, helt olika djur. Nu räknar jag bara från räv och uppåt, sånt här småkrafts med harar och sånt där, det har jag inte skrivit upp alls. Utan det är rävar och sen klövvilt. Och jag börjar väl närma mig 5000 här alldeles strax, ungefär. Så att man kan verkligen studera saker och ting genom att man har skrivit upp. Och jag har ju inte satt mig ner och gjort det här, men jag kommer att göra det om jag någon gång går i pension, vilket jag inte har bestämt än. Då ska jag sätta mig ner och reda ut det här och skriva ner alltihopa som kanske någon annan kan få nytta av i framtiden. Det tycker jag är lite kul. Okej, jag har blivit ombedd att ta fram lite prylar som ska auktioneras ut på Tradera, där pengarna går till Barncancerfonden. Och jag rotar runt lite i källan och hittar några saker. Bland annat ett patronbälte för hagel som jag har använt en hel del på fågeljakt. Och det får gå med. Sen har jag också hittat en sån här för kulpatroner så de inte ligger och skramlar i fickan. Den går med. Och sist men inte minst en kniv som jag köpte i Sydafrika på 90-talet. Den hade jag ett antal år där. Jag tror jag till och med flodde Gemsbocken med denna kniven. Och den får också gå med. Så in och buda om du vill ha de här grejerna. Pengarna går till Barncancerfonden. Så kör hårt. Ja. Då öppnar vi skåpet här där jag har mina arbetsverktyg. Och det är ju naturligtvis så att man använder ju inte alla man har. Någon gång, men det är ju sällan. Men om vi ska ta det jag använder till vardags så är det ju denna. Det här är ju en sniperbössa. Den är ju för långa håll. En Tikka Varmint 308. Jävligt dödlig på långa håll. Och sen har jag ju min favorit. Tikka, en Saco är det. Och en Saco 7 Remington. Det är ju de som jag använder till vardags. Det här är ju en alldeles förbannat bra bössa på många sätt. Med stålmagasin och den här säkringsknappen och
pipan är ju fantastisk på Saco. Det finns inga bättre piper än Saco-piper. Det får folk säga vad de vill. De har fel. Men det här är mina arbetsverktyg. Det är de jag har jämt. Sen om det skulle vara någon dag när det är väldigt soligt och inget regn i väderprognosen, då tar jag ut den här. Det är 857. De här får man bomma med, för man bommar snyggt. Det får man inte göra med dem. Så därför kan man ta den här ibland och det spelar ingen roll. Det här ska ni veta, det här är ett jaktvapen. Det här är ett militärvapen, så där skjuter man folk med. Den här är byggd för jakt. Och det känner man när man håller i en sån här, att redan nu så finns det en själ i den här som inte finns i de där. De här är gjorda för jakt. Och den är gjorda för militärt bruk. Sen är de omgjorda för jakt. Så det här är en riktig bössa. Så här ska de se ut. Och 857 vill jag ju ha av den anledningen att när folk köper bössor och då ska jaga vildsvin till exempel, då köper de 300 short magnum och alltså stora jättekalibrar, därför att det kan ju komma en stor galt. Och sen jagar de i 10 år och skjuter 8 fjolingar. Det kommer aldrig någon stor galt. Så jag gjorde tvärtom. Jag köpte den här för att jag skulle skjuta massa fjolingar, och kommer en stor galt så kommer den dö i alla fall. Den där, det är den största gris jag har skjutit. Den vägde 268 kilo. Och vad har jag för bössa? Dubbelstrutsan. Det är en Chapuis. Och den här har jag ju då hagelpiper till. Så man bara tar bort de här piperna och så sätter man dit hagelpiper. Så ska man ut och resa. Så tar man med sig de här och så tar man isär bössan. Så en koffert blir inte längre än så. En liten speciell koffert. Då har man både hagel och kula, så man kan jaga vildsvin och beckasiner på samma resa med samma bössa. Ja, vi talar ju om vapen och ammunition här. Det här var min första, eller en av de första studsarna. En alldeles väldigt ovanlig modell som heter modell 777 Winchester. Jag satt runt en eld nere i Southamptonsberg i Sydafrika början på 90-talet och Lars Hanneus, som jobbar med vapen och var en Winchester-fan, han frågade mig vad jag hade för bössa med mig. Jag sa jag har en Winchester, och han var ju väldigt förtjust i Winchester. Han jobbade ju på Valterborg då på den tiden, tror jag. Ja, och då sa han, vad är det för modell? Ja, det är 777, sa jag. Nej, den finns inte. Det finns ingen som heter så. Jo, sa jag, det heter den väl. Jag har en modell 777. Nej, sa han, det finns inte. Ja, men vad fan, så gick jag och hämtade bössan. Och då sa jag, ja men det här är modell 777. Den hade han aldrig sett, den har gjorts i 100 exemplar, förklarade han. Och det var det där skulle vara det de sa. Det där måste vara samlarvärde på den där. Ja, det bryr jag mig inte ett snack om. Jag kommer aldrig att sälja den eller någonting. För den här har jag ju haft. Det är ju tredje pipan. Jag har ju skjutit slut på 2 piper innan. Den tredje nu. Och den här är slut också. Det är därför jag har tagit bort kikan och ställt den i skåpet. Så att de bränner ju piper, de här magnumkalibrarna. Men den här har jag skjutit väldigt mycket med. Den har jag haft i Afrika i alla år också. Jävla bra kaliber. Jag köpte en silverplåt i Södertälje i min ungdom, och så ritade jag figurer och för när man ställer en bössa någonstans, det är som att gå på ett shoppingcenter och leta efter sin Volvo. Man får ju trycka på knappen så man ser vilken bil som man äger själv. Alla ser ju likadana ut. Och det är lika om du står på en skjutbana och ser en bössa. Alla ser likadana ut. Jag tänkte jag måste ju göra något så jag kan hitta min bössa. Så gjorde jag de där. Kalibrar, ja. Det jag skjuter med, det är ju 7 Remington. Det här är ju den kalibern som jag har skjutit överlägset flest vilt med i mitt liv. Och sen har jag ju lite andra. Det är kul med, det är en prylsport, man vill ju ha lite olika saker. 857 i dubbelstudsare är också en väldigt trevlig kaliber. Liksom 308. Det är 308. Och sen då ska vi se 375 7 Remington och
857. Jag får inte på mig glasögon, jag ser inte längre. Och 222 Remington har vi där. Jo, 757 är och 857 och 308 så, och 222 Remington. Det här är de som jag använder. Fast man kan väl säga att den här använder man inte så ofta. 375. Jag hade den i Botswana och sen i Sydafrika. Jag sköt buffel och sköt ett lejon också med den där och lite annat. Men det är ju den här som jag har skjutit överlägset mest vilt med. Och om man nu tittar på den här statistiken på dåvilt så tycker jag nog att det är den bästa på dåvilt, både vad gäller egentligen allting. Och när man talar om kalibrar så ska man inte glömma bort heller köttförstöring när kulan träffar. Det är ju inte enbart relaterat till kalibern. Naturligtvis är det en symbios mellan kulans hastighet, vilket då avgörs av hylsans storlek, och sen vad det är för en kula. Men Vulkan i 7 Remington har visat sig förbannat bra på dovhjort. 222 är väl inte idealet på rådjur, den slår sönder ganska mycket, men å andra sidan så smäller den väldigt lite. Det hörs inte långt när man skjuter med en sån. Och det var väl egentligen därför jag köpte den där gång i tiden, för att när man jagar här där det är liksom friluftsområde och mycket folk och sånt där, man är uppe tidigt på morgonen och folk ligger och sover, så kryper man utanför sovrumsfönstret ibland för det står ett rådjur där borta. Och då vill man inte väcka de som bor där. Och då är det bättre att ha en lite tystare kaliber. Det här var ju på den tiden när man inte fick ha ljuddämpare för man var hörselskadad. Nu får man ju ha ljuddämpare även om man har hörsel, så nu har man ju det. Fast nu är jag redan hörselskadad så jag hör ingenting i alla fall. Nu kan man ju ha en 308 med ljuddämpare, den smäller ju mindre än 222, men på den tiden så var det inte så. Och sen det här med kulor, det är alldeles för mycket att prata om, det kommer att ta hela dagen, för det finns ju tusentals olika sorters kulor. Och det är klart att fabrikanterna som tillverkar sådana här saker, när de har gjort sitt, då måste de ju hitta på något nytt så att folk köper det. Och när det har gått ett halvår så måste de hitta på något nytt igen så folk köper det igen. Det är bara att tillverka och sälja. Ingenting är bättre än någonting annat. Med vilken kula som helst kan du skjuta vad som helst. Det man vill göra det är att lungorna är ju 2 ballonger och du ska ha håll på ballongerna. Om du kör in ett armeringsjärn eller du drar en 375 eller en 222 och lungorna går sönder, så dör djuret. Det är inte svårare än så. Snea skott, dåliga skott i vommar och sånt där, då kanske du behöver ha lite mera tryck för att det ska bli sårkanaler, lättare att hitta vid eftersök och så. Det är ju en annan hänsyn, men att djuret dör vid ett lungskott, det är fullständigt uppenbart oavsett vilken kaliber du använder. Det är ju bara så. 308 kunde räcka till precis allting. Rakt upp och ner. Det behöver inte vara mer. Sen har vi då min gamla Tikka 222 Remington. Den här har jag skjutit många rådjur med och många rävar. Ingen ljuddämpare, fanns inte på den tiden. Också grov pipa, väldigt, väldigt bra precision. Ja, ett vanligt verktyg, inget snyggt eller någonting, men det behöver det inte vara när man har den som jobb. Och sen har vi en vanlig hagelbössa och min gamla 7 Remington. Och sen har vi den här, om man behöver hålla luften fri från spöken, då tar man den här 375 Holland. Jag köpte den här för många år sedan och så skulle jag se effekten, så sköt jag ett antal rådjur först för att se vad som hände. Och jag måste säga att det här är nog den bästa kalibern som finns för rådjur. Man kan inte använda den för den blir för dyr. Skotten är så dyra. Men det var bara ett hål rakt igenom, så kunde man skära runt på båda sidorna och så bogarna gick att använda. Den slår inte sönder någonting. Jättebra på rådjur. Men lite för dyra skott. Skottet är dyrare än vad du får för köttet på en killing. Och sen har vi det här klassiska köttpianot. Oj.
Nu händer det grejer. Det är drilling. Det måste ju finnas en drilling i ett vapenskåp, annars saknas det ju grejer. Det här är ju... Med den här näven så kan du skjuta allting. Från näbbmus till elefant. Med samma bössa. Jag menar, står du i ett pass och det kommer en räv på 70 meter, då skjuter du den, och kommer den på 15 meter då skjuter du den med hagel och rådjur och allt möjligt. Harar. Väldigt trevliga bössor. Detta är en Merkel. Köpte jag på 70-talet. Kostade inte många kronor på den tiden. Idag är de jättedyra. Men oerhört användbar, men man ska inte rekommendera den här till någon som nyligen har tagit jägarexamen. Därför att man måste veta vad man gör, för att man ställer om här för att lägga i kulan. Och trycker jag på första trycket nu så går kulan. Tar jag tillbaks den och trycker på första så går första, alltså höger hagelpipa. Och någon som är ovan och lägger i den där borta var en räv, och så kommer den situationen ur spel, och så glömmer man att lägga tillbaks den där, och så kommer det någonting här och då skjuter man i tron att haglet går då, om man har glömt det där. Då går kulan. Och det är inget bra om kulan går när man inte vet att där kan jag skjuta, där jag har kulfång och liknande. Så att det är lite sådär läskigt för nybörjare. Ja, det här, jag har inte så mycket. Jag hade betydligt många fler för några år sedan. Jag körde in ett last till stan, till Valterborg, som fick sälja undan. Och sen har jag den där när det är eftersök. Och det är en pump, det ska man ha. Halvautomat. När det rasar ner snö och det fryser, och då funkar inte de. Den här, det är bara att... Här tar man bara i så flyger is och barr och skit flyger ut. Det smäller alltid om en sån här. Det här är jag ju inte så där jättevän med, men på eftersöksvapen är det jättebra. För man kan liksom bara titta. Ser du pricken så är det bara att trycka av, och då tar ju blydanken där. Så det är bra. Det här är en Winchester pump. Nej, mycket bra grejer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nej, jag har 9. Och sen har jag ju lite andra roliga saker, nämligen den här tycker jag är kul. Det här är farliga saker. Man måste kolla att det är tomt innan man leker med såna här. Den här har jag jaktlicens på. Och jag har 9 bössor och 2 picadollos här. Och då säger folk att det får man inte ha. Det får man visst. Om man får licens från polisen får man det. Och att folk inte har det kanske beror på att de inte har sökt licens. Med en bra motivering på en licensansökan så kanske du får. Skickar du inte in någon licensansökan så får du inte. Och det var en gång på Tullgarn. Det kom en liten gris och så var det 3-4 hundar runt den där och bråkade med den här grisen och höll i den där. Och jag hade bössa. Och jag ville ju avliva den där grisen, men det gick ju inte för det var så mycket hundar. Och då tänkte jag, om jag hade haft en picadollos, då kunde jag ta hundarna så här och hålla i dem, och sen, pang, kunde jag skjuta grisen. Och då sökte jag licens. Där jag skrev att jag har många gånger råkat ut för grisar som blir skadade av hundar, och jag kan inte skjuta dem med en bössa, för då måste jag ha bägge händerna. Skrev jag licensansökan. Ja, då fick jag det. Här är den. Det här är bra grejer. Det smäller som fan. Det här är sånt som man avlivar. Det är en 22 lång. Den här ska man då ha till... Jag håller på med fällfångst ibland. Jag har kollat att den är tom. Den här har ju varit med. Du ser ju hur den ser ut. Mink och grävling och såna saker i fällor. 22 lång, det är jättebra. Sen ska man ju ha knivar också när man jagar, och jag har en jävla perfekt jaktkniv här. Det är en bra slida, den sitter bra, och sen ska den ska inte vara längre än att du kan nå med pekfingret när du öppnar buken på dem, så skyddar du vommen när du skär. Och sen när du ska in och ta mellangärdet så har du kontroll på spetsen. Så här ska en jaktkniv se ut. Perfekt. Alltså så här, sen när vi då tittar på kulor och sen är det nu diskussioner om blyförbud och såna saker.
Det ser jag lite grann som en fara. Alltså ett varningstecken. Därför att åker du på en drevjakt i Sverige eller utomlands, så rekommenderar jag ju alltid till de kamrater jag har med mig att ladda med Bondstrike eller Tipstrike eller liknande, som är en väldigt mjuk, blöt kula. Som inte ger rikoschetter. Den exploderar ju när den träffar backen. Om du skulle åka ner på en drevjakt någonstans eller i Sverige också för den delen, med en hård kula som ger rikoschetter, så är ju risken att det händer olyckor avsevärt mycket större än om man skjuter med blöta kulor. Och kopparkulor är ju hårda. Så jag tänker så här att man får vara väldigt försiktig när man skjuter på drevjakt. När man har passgrannar lite runt omkring. Rikoschetter kan ju färdas. Och en kopparkula i en sten i fel eller rätt vinkel, vilket du vill, den kan ju nå en skytt som annars inte skulle ha blivit nådd om du hade haft Tipstrike eller Bondstrike eller något mjukare. Så att jag ser inte helt positivt på det här med kopparkulor. Det gör jag verkligen inte. Absolut inte. Och miljömässigt, jag vet inte vad jag ska säga. Jag var på Zanzibar för 2 år sedan. Och jag hyrde en båt och skulle ut och fiska. Och vi fick åka 10 minuter, en kvart innan vi såg vatten. För det var bara plastflaskor och sopsäckar och det såg för jävligt ut. Och jag var där i 10 dagar och jag letade febrilt. Jag hittade inte en enda påse från Ica eller Konsum. Fanns inte. Men vi betalar 7 spänn i Sverige för att vi inte ska skita ner i Zanzibar. Det är ju löjligt. Kör ner Miljöpartiet till Zanzibar och så tar du och säger åt dem: här sätter ni upp såna här maskiner som pressar plast. Ni får 500 spänn per kubikmeter. Det skulle inte finnas en jävla plastflaska på Zanzibar efter en månad. Absolut. Nej, 7 spänn för en Ica-påse och så ska vi köra med kopparkulor och studsa omkring och utsätta oss för fara. Fan håller vi på med? På riktigt. Bullshit. Ja, bössor och knivar, och det är ju inte allt. Man måste ju också ha kläder. Och kläder är oerhört viktigt om man håller på och är ute varje dag. Den här till exempel har jag haft i jag vet inte hur många år. Jag vet inte exakt vad den heter, men det är Chevalier som har gjort den här i alla fall. Det här är den bästa jaktrocken som jag någonsin har haft på mig. Jag har haft ganska många i mitt liv. Den här är absolut den bästa. Lagom lång, mjuk, tyst, bra fickor. Allt är bara bra med den här. Och så skulle jag köpa en ny. Ja, då finns den inte. Såklart. Allt som är bra slutar man tillverka. Då var jag tvungen att leta efter något annat. Och tro det eller ej, jag hittar något som är kanske lika bra. Vi ska se. Det är också en Chevalier. Och den känns nästan lika skön som den andra. Men det kanske blir det om man får svettas lite i den. Och bloda ner den. Alltså, blod gör något med tyg, känns det som. Den här är alldeles för ren och det finns säkert såna här medel i den som gör att den blir lite konstig. Men får man svetta in den här så tror jag att det här kan vara nästan lika bra. Eller kanske till och med precis lika bra. Vi får se. Såna här jackor som man använder varje dag, de blir till slut så pass skitiga så de går inte att få riktigt rena. Det blir lite små hål på dem och det blir såna här fläckar som inte går bort och allting. Och jag kan inte komma så här på en fin jakt. Då måste jag ha en annan som jag kan ha dem. Vid de tillfällena så kan jag fortsätta ha den här till vardags som jag har haft i alla år. Så då har jag alltid någonting i reserv som är fint. Så funkar det. Ja, den här björnen, det var i Tarnoga i Ryssland. Vi åkte bil och då var TV4 med och gjorde ett tv-program om det här. De filmade det här. Vi var några stycken som åkte dit och jagade björn. Och jag såg 21 björnar på måndag, tisdag och onsdag morgon sköt jag den här. 315 kilo vägde den. Och det var väldigt spännande och roligt. Men jag kommer aldrig mer att skjuta någon björn. Alltså det räcker att skjuta en. Det är en väldigt svårplacerad trofé.
Liksom det är ett stort skinn. Man kan sätta den i taket som världens största fladdermus eller något sånt där. Men man kan inte ha den till så mycket annat. Så att det räcker med en. Jättekul. De här... Sån här stor katt. Den här rymde ihop med en liten grupp, 5-6 stycken, ifrån Krugerparken i Sydafrika. Elefanterna hade trampat ner staketet till Krugerparken. Och då gick de här ut och hamnade på ett game reserve som heter Sandringham. Och jag var där då, och då sa de att vi måste ha bort dem där, för runt omkring var det massor lokalbefolkning som hade lantbruk och kor och grejer, och det går inte att ha lejon där, utan de skulle skjutas bort. Och då frågade de om jag ville skjuta ett lejon, och det ville jag ju. Så gick vi ut och höll på några dagar, och så hittade vi den där. Så det var ganska odramatiskt i sig. Och det var ju alltså ingen troféjakt på det sättet, utan det var ju snarare en skyddsjakt, för att de här skulle ju bort. Då hade inte jag skjutit den, så någon annan gjort det, för de kan inte ha lejon i det området. Så att det var en ren skyddsjakt. Så jag har inte dåligt samvete för det. Nej, men sen under 41 år och 70 jakter utomlands i många olika länder. Afrika och Slovakien, Karpatiska bergen, Polen, Tyskland, Lettland, Ryssland, Estland och så vidare. Så finns det ju naturligtvis en och annan händelse som man aldrig glömmer, som sticker ut. Till exempel första gången jag åkte till Afrika, då åkte jag till Botswana och skulle jaga buffel, och sen därifrån till Sydafrika och jaga antilop. Den buffeljakten var ju någonting utöver det man inte hade väntat sig. Nämligen att se de svarta spårarna spåra buffel vi började ju vid 6:30 på morgonen, och jag sköt 2:15. Och vi gick till fots naturligtvis i 7-8 timmar. Och det var över 40 grader varmt. Och där kunde man inte på något sätt visa något svaghetstecken, utan det var ju bara att låtsas som att det här var en vanlig promenad. Man vill ju inte vika ner sig. Det var varmt som fan. Och långt att gå. Alltså det var flera mil. Men till slut så fick jag skott på den på väldigt nära håll i täta buskar och sådana saker. Och det är ju någonting som man aldrig glömmer. Att se de här spåra. För att den hade ju gått in bland andra bufflar, och det var ju en ensam gammal tjur vi skulle ha. Och hur de löste detta, det går överallt egentligen. Det som är på gröna väggen, det är ju då, som inte är Afrika, det är Norge och England och Slovakien och alla andra länder runt omkring, lite minnen. Och så fiskar jag ju väldigt mycket. För många år sedan så köpte jag en ambassadörrulle som ligger här någonstans. Jag tror det var den här. Då köpte jag en sån här rulle. Och så skulle jag upp till Norge och fiska skrejtorsk. Och sen när jag tittade noga på den där rullen tyckte jag den var alldeles för fin att fiska med. Så att jag köpte en annan rulle som jag tog med mig upp. Och då blev den där liggande hemma ensam. Och då tänkte jag, fan det här går ju inte, jag måste köpa fler. Men den låg där ensam. Och så började jag köpa ambassadörrullar. Och jag har inte slutat än. Jag fortsätter. Jag har väl 110 rullar här nu. Och det är roliga saker här. Firefighter. ABU gjorde 911 stycken till den här händelsen i Amerika. Police Edition gjorde de 911 också, 9/11. Och så kan man hitta de här på eBay eller någonstans. Samlarrullar, det är ju ingenting man fiskar med, det är ju bara samling. Ja, jag är lite samlare tror jag. Bestämt. Jaha ja, kylskåp. Nu är det så att vi ska ju åka på semester nu, så jag har inte så mycket grejer kvar. Vi ska äta upp det här innan vi åker. Och kvällen innan så skulle vi ta en liten speciell middag, och då har vi lite gott dricka här som ska vara kallt. Och sen är det vanliga här som det är inget märkvärdigt alls. Vi äter ju mest kött här, så det är kött och smör och gott dricka. Det är vad jag har. That's it. Den där,
Efter en andjakt på Tullgarn i Tullgarnsviken så kom det in ett åskväder och änderna kom på himlen, så åkte jag hem direkt och tänkte jag måste måla av. Så jag målar lite också. Här sitter vi och laddar ammunition nämligen. Min grabb Patrik och jag. Här sitter jag och svarvar hylsor och sen sätter jag i dem i den här och så har vi krutmått där. Och här gör vi rent hylsorna och sen laddar vi här så länge vi orkar, några hundra varje gång vi sitter här. Och så har vi lite olika kulor. Därför att vi har testat, vi har massa olika här som vi laddar upp några serier med och så provar vi dem. Framförallt för precisionen och också provskjuter och skjuter några djur för att se hur effekten av dem och kopparkulor här lite av varje. För att testa och se, och det är fantastiskt att ladda själv för att man kan ju få fram mycket mer saker än vad som finns att köpa egentligen. Så det här är lite mysigt att hålla på med. Det gillar jag. Mina största utmaningar i mitt jobb, det är ju som en gång om året att ha ett stort examensprov på något universitet eller någonting när man inte får misslyckas. Det är nämligen de stora jakterna, kungafamiljens jakter. Där ska allting funka. Allt med hela staben, alla utställare och vilt, de som hämtar vilt och eftersökspatruller och hundförare. Allt det där ska stämma och det ska stämma på klocka och på tid. Det är ju den stora utmaningen varje år. Sen däremellan, då sköter jag ju mig själv så att säga med det jag gör. Men här får ju ingenting gå fel på de stora jakterna. Det är den stora utmaningen jag har varje år. Men å andra sidan efter alla dessa år så känns det inte så läskigt som det gjorde första åren naturligtvis. Och det är också inspirerande naturligtvis, som gör att det blir lite kul att ha det där datumen i kalendern att då och då är det de stora jakterna och då ska allting funka och viltet ska finnas där. Vilket är väldigt väderberoende, att det är lite kallt och snö på senhösten så man kan ha lite kontroll på var djuren är någonstans. Är det som det var i höstas, regnigt, plusgrader, 10 grader varmt långt in i november. Djuren var ju spridda överallt och det var inte bara på de här märkena, det var ju så. Kollegor jag har talat med, de upplevde samma sak. Det var väldigt svårt att få till bra jakter för det var svårt att ha kontroll på var djuren var någonstans. Så det är en utmaning mot vädret också. Jaha, då ska vi skjuta grisar här. Nu kommer den till. Det är sugga med kultingar. Där kom den jäveln. Nej, den var buske i vägen. Det gick inte alls där. Där kom den. Titta. Oj, vad fint den kom. Nu kom hunden. Okej. Missed shots 6 står det. Och så 15 skott som var halvdåliga. Okej, ja men tack för att ni kom och vi tackar för idag. Det var trevligt. Då får ni åka och fortsätta med erat så ska jag fortsätta med mitt. Så kanske vi ses någon annanstans i något annat sammanhang. Ha det så bra!